Hej, jag heter Mårten Elberg och är programansvarig på Arbetets museum. Och med mig idag har jag en av Arbetets museums dokumentärfotopristagare år 2020, Nils Petter Löfstedt. Och jag tänkte börja med att läsa upp motiveringen till att du fick priset i år, eller en av de tre som fick priset. Nils Petter Löfstedt får 25 000 kronor för att han både värnar det fotografiska arvet och försöker vidga det. I boken och den guldbaggenominerade filmen Himlens mörkrum ger han nytt liv åt mästerfotografen Jean Hermanssons industribilder och placerar dåtiden i nutid. I sina andra egna böcker och filmer, bland annat Piren och Klubb 13, tänger han inspirerande ramarna för vad fotografi kan vara. Mm. Fint. Känner du igen dig? Jag känner igen mig. Det känns väldigt hedrande. Men man tittar ju inte på sitt eget arbete utifrån. Man är ju så inne i allt. Man blir lite förvånad när man hör det utifrån sådär. Jag tänkte vi skulle ta det från början. Och berätta, du kanske kan berätta lite berätta om dig själv och din bakgrund och din ingång i fotografiet. Jag är från Vadstena från början och jag började fotografera väldigt, väldigt tidigt. Min pappa hade ett mörkrum och jag fick låna hans kamera och det var så liksom det började med mörkrumsarbete egentligen och en dragning till att jag tidigt hittade att det här är min grej att hålla på med bilder. Så det var väldigt tidigt så jag har alltid vetat vad jag vill hålla på med egentligen. Sen, vad kan man säga sen, min bakgrund, sen har jag ju jobbat väldigt mycket med annat. För att det inte är så himla lätt att försörja sig som utan jag har jobbat med allt möjligt egentligen. Och det är ju först senare åren nu som jag är helt yrkesverksam filmare och fotograf. Mm. Du är född 1980 så du är 40 år precis. Ja. I din generation är det ju inte alla fotografer som har jobbat analogt så som du har gjort. Märker du när du pratar med andra eller jobbar med andra fotografer liksom är det någonting du märker av eller känner av? Ja, men det är ju väldigt spännande. Alltså mina första jobb som jag gjorde eller första bildreportage jag publicerade så står jag i mörkrum och så levererar jag bilder till tidningsredaktionen. Så. Jag känner ju att att det låter som att det är så himla länge sedan fast det inte är så jättelänge sedan men i mitt möte med Jean Hermansson så var ju den för jag har ju varit med från det analoga till det digitala så där hade ju han en väldigt nytta av mig att hur får man det lika bra med det nya liksom och sådär men det är en väldigt spännande tid tycker jag. Vi kom in på det, Jean Hermansson, som du började jobba för ganska många år sedan. Hur kom det sig att ni kom i kontakt med varandra eller att han tog sig an dig? Ja, men det var att jag bodde vid Möllevångstorget och jag märkte ju att han också bodde i närheten. Och för mig så var ju han en levande legend. Så jag höll liksom utkik efter honom. Och ibland när han var ute på torget och fotograferade och såg honom så kunde jag gå fram och prata med honom lite sådär. Och sen var det en gemensam kollega, Micke Berg, som tipsade honom att jag kunde hjälpa honom med hans dator. Så nästa gång vi träffades så bjöd han upp mig i sin ateljé. Och sen dess så jobbade vi tillsammans. Så det här var nog 2006-2007 någon gång tror jag. Och sen blev jag hans assistent. Senare. Så. Men det var ju inte så att det var ett riktigt jobb utan det var ju jag hjälpte till med allt möjligt men jag kände ju också att jag hade, det blev som en utbildning för mig att vara med honom. Att Jean Hermansson är en levande legend eller tyvärr inte längre levande då, det vet ju alla om som är intresserade av svensk dokumentärfoto. Men det är kanske inte självklart för en man i din generation att man har den relationen till
till honom, tänker jag? Eller var du, har du länge varit intresserad av äldre fotografi eller industrihistoria? Eller? Tidigt så var jag intresserad av fotografi från 60- och 70-tal. Sen fanns det ju här en koppling eftersom han fotograferade industrimiljöer. Och han bland annat var på Motala verkstad, och där har min morfar jobbat och min farfar en liten period. Så det fanns ju en sån koppling också till min familj i Jeans bilder. Så därför så var man ju också väldigt intresserad. Så tidigt så kunde jag kom och tog med mig bilder från Motala verkstad och åkte hem till min morfar, och så kunde min morfar peka ut vissa. Så det var liksom så det började på ett vis. Sen växte ju det här att vi pratade om det, att man har svårt att se på sitt eget arbete utifrån. Och det hade nog Sean Hermansson väldigt svårt att se. Men jag kunde ju se att det här måste ju folk i Motala få se, eller i Björneborg eller i Luleå. Att det är en sån bild. Senare kommer du att följa Sean Hermansson med kameran. Hur fick du den idén, och hur togs den emot av honom? Ja, men jag kände ju så här, när jag var där, vi kunde ju sitta och prata, vi diskuterade ju hela dagarna, också när vi arbetade så pratade vi om bild och hur han, och jag kände ju att när han pratade med mig så kände jag att det här kan inte stanna hos mig, för det var så jävla intressant. Så jag kände att jag bara måste filma det här, måste göra någonting med det här. Så då så sa jag till honom att jag skulle vilja göra en film, och då sa han nej, så det ville han inte, det var inte intressant nog, och han tyckte han var gammal och trött eller så. Men vi kom överens, han kunde ju se att vikten av att dokumentera mörkrummet. Så det blev ingången, att jag skulle dokumentera mörkrumsarbetet. Så då lånade jag kamera och liksom, och så sa vi att vi testar lite. Så det här, i början på filmen, då är det att vi testfilmar lite. Så. Och det var ju väldigt... Det är ett klassiskt sätt att lura någon lite grann. Eller att få med någon. Vi testar bara lite och ser vad det blir. Och sen. Men han tyckte nog det var också spännande och kul. Han var ju väldigt nyfiken på vad för kamera. Hur funkar den? Går det att filma det här ljuset? Och hur gör du med ljudet? Så det var också det är ju svårt att filma en annan fotograf eller en annan filmare. För han la ju sig i allting. Så här i efterhand var det väldigt bra att jag gjorde det där. Det har ju hela filmen och arbetet bygger ju på det han berättar. Så. Alla människor är rädda om sin integritet, och samtidigt så är man fåfäng. Va? Man både vill bli fotograferad och inte. Va? Så ambivalent är de flesta människor. Hallå. Var är du? Papperna var bättre för. Får skylla på dig. Ja, vad stör jag? Tappa koncentrationen. Det är jävligt bra att ha den att skylla på. Ja, hallå? Tjena, du ringer till mörkerkammaren. Ja, med två stycken fotografer. Den ena jobbar och den andra står och plåtar. Och du ligger i badet, din jävel. Jag hör att du ligger och simmar i havet. Ja, så är det. Med konsten. Det kräver mycket uppoffring. Vad
man skulle få 25 000 kronor för att man bildar. Fast man måste väl dö först till att börja med. Jag måste göra lite större kopia till mig själv och rama in. Den här är faktiskt jävligt fin. Vilket år är bilden tagen? 67, tror jag. Varför har du aldrig gjort den här bilden förut? Ja, därför att jag bestämde mig snabbt för vissa bilder. Och det är därför att jag aldrig har jobbat upp det här materialet mer än att jag har gjort tillfälliga. När man inte tar fatt en idé när man tänker den sådär med en gång, utan skjuter på det. Och så händer det som vanligt att man börjar kritisera sig själv. När man under lång tid fotograferar någonting, då blir det viktigt. Och då känner man ju det, då vet man ju det. Man behöver liksom inte orera så förbannat mycket. Mm. Hallå? Jag släppte in här. Mm. Jag har ju ett stort problem. Och det är alldeles för många människor på mina bilder som jag inte vet vad de heter. För jag har inte skrivit upp det. Så jag funderar på att jag ska försöka få fatt på dem. Att de inte blir anonyma. Filmen är en historia i sig. Vi skulle kunna prata väldigt länge om den. Jag kan bara rekommendera alla som har möjlighet att se den, alltså Himlens mörkrum. Det är ju tyvärr så här att Sean Hermansson går bort under arbetet med filmen. Du står plötsligt där med hans arkiv, både massa printar och massa negativ. Men du får också en annan uppgift, någonting som han beskriver som ett av hans livs största misstag. Kan du berätta lite om det? Nej, men det var ju att han var ju väldigt självkritisk och väldigt så, och det som han kritiserade mest av sig själv var ju just det du säger, att han inte har tagit namn på dem han fotograferar. Om man tar en bild på, som när han har en bok, så står det liksom gjutare 1969 åminne gjuteri, så. Och då, han sa att det kändes inte rätt för honom att publicera bilder så länge, för att man kan inte vara representant för alla gjutar, att alla är individer liksom. Så det hade han ju liksom ganska mycket ångest för, att han missade det. Men man ska också komma ihåg att när de tog bilderna så var de så byggde de här böckerna nere på verkstadsgolvet, som de gjorde, byggde på att arbetarna skulle tala fritt om förhållandena på arbetsplatserna. Så de sa ju till alla att ni kan berätta fritt, ni får vara anonyma. Så det var ju också det var en balansgång däremellan, men nu så tyckte han att det inte höll liksom, att inte ha tagit namn. Så då, alltså när jag började jobba med arkivet och filmen, så blev ju det en uppgift att hitta namn. Och man tänkte ju först att det här kommer ju inte gå, eller liksom, man tänker att det här är bilder som är tagna för så länge sedan. Men när man kom till en arbetsplats där man varit, och så träffar man någon som har jobbat där i 50 år, och så får man massa berättelser och massa namn, och bilderna börjar leva. Det blir en väldig kick liksom. Och man får, när jag åkte tillbaka med bilderna, jag fick liksom tillbaka tron på fotografi på något vis. Att det är så jävla viktigt liksom med dokumentation, och riktigt bra dokumentation. Och att folk får se sin pappa, och liksom bruket får sin historia tillbaka, och folk står och gråter och tittar på bilderna. Det är liksom väldigt mäktigt att vara med. Ja. Många av de här bilderna som har visats på museer och utställningar och publicerats i böcker, kanske de människorna som är på bilderna knappt ens hade sett. Nej, det är ofta helt okänt. Och det är också så att när han var i till exempel Luleå och fotograferade, så har han tagit kanske 1500 bilder där, och det som är publicerat är en eller två bilder. Så de flesta har ju ingen sett i arkivet, och många saker som inte jag tänker är intressanta kan vara väldigt intressant för någon som har jobbat där. Ja, det är ju den här maskinen, eller liksom,
Det finns ju så många lager i en bild. Så. Och sen så blev ju du stående där också med en himla massa negativ och kopior som skulle leva vidare på något sätt. Det är också en viktig del av filmen. Ja. Kan du berätta lite? Det är också det där att man vill visa på ett... Det finns ju många fotografiska arkiv i Sverige som är som anhöriga eller olika personer liksom tar hand om, och att det inte finns en... Det tar vi ju fram lite i filmen, att det inte finns en sån jättetydlig, ska man säga, det finns inget jättetydligt alternativ för hur vi ska ta hand om såna här kulturer, kan man säga. Och det är något som hänger kvar på något vis. Ja. Men det är ju inte, jag är ju dubbel i det arbetet, alltså det är ju jättespännande och jättekul, men det är ju, jag kan ju vissa tillfällen också vara väldigt jobbigt och svårt. Vad ska vi göra med det här och sådär. Vi kanske ska tillägga det innan vi går vidare till nästa punkt på dagordningen. Att bilderna nu finns på Landskrona. Heter det Landskrona Foto eller Landskrona Museum? Landskrona Foto, ja. Mm. Där har de fått liv och blivit också utställning. Efter det. Ja. Jag tänkte att vi ska gå vidare och prata med ett annat projekt, Piren, som bland annat har blivit en film på en dryg halvtimme någonting. Ja. Och som jag måste säga, i början tänkte man, vad fan håller de på med egentligen? Kan du berätta? Ja, men det är han. Jag träffade en kille som heter Erik Westman som är gatukonstnär, eller var vid tiden då en gatukonstnär, och vi började jobba ihop. I början så, första projektet, så gjorde vi bilder på gatstenar till exempel runt om i Malmö som vi jobbade mycket med. Men sen så hittade Erik ett hålrum under en pir, och så berättade han det för mig, att jag har hittat ett perfekt ställe där vi kan bygga någonting på. Och jag tyckte det lät mest också är väldigt dumt så. Men jag följde med ut och tittade, och det var ju en väldigt bra plats. Den var liksom avskild och bortglömd och ganska... ja, men det var en väldigt spännande plats. Man liksom kröp in mellan stenar, och så var det från, en rest från en industricementfabriken. Och där var det som ett hålrum. Hur hittar man ens ett hålrum under en pir? Han kollar sånt, och han är nyfiken, så han kröp in där och kollar liksom. Och så här, det är ju Erik här då. Så det är ju... ska se här när man... Och här kryper man in. Så det var ju det första vi skulle göra var ju att man kunde inte riktigt stå raklång i det här rummet, så att det vi började med var att vi skulle gräva bort, och då sa jag Erik, det tar någon vecka kanske, men vi höll ju på att gräva i kanske en månad så att man kunde stå raklång. Sen växte det ju fram allt eftersom. Vi hade ingen riktig så här plan exakt vad det skulle bli, men vi tänkte att det skulle bli ett rum. Och Erik jobbar också som snickare på den här tiden, så vi kunde få mycket material när, om han till exempel rev ut ett kök någonstans eller ett vardagsrumsgolv, så kunde vi ta golvet. Så vi betalade inget för material. Men så var det ju det som är alltid svårt med gatukonst är ju hur, att man inte vill att det ska upptäckas för tidigt eller att någon ska ringa någon och så stängs det igen. Så tidigt så började vi jobba på nätterna för att inte bli upptäckta. Och där var det ju också, kändes det också ganska viktigt att eftersom att det kanske försvinner, så kändes det viktigt att dokumentera det.
Så jag tog ju bilder och filmade. Man hade ingen tanke om att, vad jag skulle göra med det materialet. Men det var väldigt spännande miljö och fotografera och filma i. Efter ett tag så först tyckte jag kanske bara att det kändes lite konstigt. Och, jag fick också lite känsla av klaustrofobi. Jag tyckte det var lite obehagligt. Jag tänkte mig själv att vad jobbigt och när sten rasar ner. Usch. Och sen började jag tänka lite att ni var liksom som 2, 9, 10-åringar som hittat något hemligt ställe där ni börjar bygga utan att fabrikt, ja. Utan någon särskild plan. Var det? Ja, men det var ju, det var absolut väldigt en väldigt lekfullhet i alltihopa samtidigt. Alltså, jag tänker att man kan vara väldigt lekfull och spontan och bara gå på känsla. Och sen kan det bli sen kan det handla om något viktigt samtidigt. Men att hitta projekt där man får sån energi och det är kul, det är ju liksom, annars så blir det liksom inte bra, tänker jag. Men absolut, vi gillar att leka, jag och Erik. Många fotografer idag kanske mest man använder kameran och man använder datorn, men det känns som att du har en viss förbläst för det handfasta arbetet, att arbeta med händerna på flera olika sätt. Ja, absolut. Jag tycker att jag lär mig att filma genom att filma. Eller jag lär mig att bygga ett rum under en pir genom att bygga ett rum under en pir. Jag har liksom ingen filmutbildning, så, men jag, utan för mig så går kunskapen via händerna väldigt mycket. Det är helt sant. Ja. Det är också en lite rolig scen i den här filmen när din Erik kommer på att han har försummat sin flickvän eller sambo, att allt han tänker på är liksom den är nyss målat och piren. Hade du samma känsla att man blir uppslukad, lite besatt? Ja, absolut. Men jag är aldrig liksom i nivå med Erik där. Han var mer projektledare för bygget, kan man säga. Och jag var nog väldigt ganska tidigt besatt av dokumentationen också. För att alltså när man hade byggt och filmat en hel natt, så när jag kom hem på morgonen så var jag tvungen att titta liksom, vad är det vi håller på med egentligen. Men Erik han var mer besatt av än jag där. Just med, för det är väldigt mycket, kommer det hålla, kommer färgen torka, kommer vågorna slå in, kommer golvet förstöras tidigt, kommer, alltså det var väldigt mycket rent tekniskt som... När man gör ett så här projekt, hur undviker man att det blir för liksom navelskådande eller att det blir faktiskt intressant för någon annan än att det blir en kul grej för en själv? Hur gör du det? Det var ju då att vi kommer fram till att när vi är färdiga, då ska vara en stor fest här och så ska vi bjuda in folk och så ska rummet ska bli... att vi ska ge rummet till alla som ett litet experiment också. Vad händer med ett rum som alla får, som man får krypa in? Också den här kontrasten med den här liksom, lite läskiga platsen. Man kryper in, det är kolsvart och så kommer man fram till en liten, liten dörr. Och så öppnar man och så är det ett jättefint rum. Så att vi inte heller berättar vad man ska använda rummet till. Och då tänkte man, ja men det kanske är någon som sätter eld på rummet direkt eller att vi visste liksom inte vad som skulle hända. Och då blir det ju någonting annat än, för då tänker jag att det kan bli en upplevelse hos andra då. Så det var ju det var spännande att se vad som skulle hända med rummet. Thank you.
Det var lite kul, måste jag säga, att se Sean Hermansson dyka upp här på invigningsfesten i filmen. Ja, han var alltså, det är jävligt fint att du såg det, för han, det här var ju när jag jobbade med Sean, så gjorde jag det här projektet. Så han blev ju, jag åkte hem till honom med mina bilder och visade honom. Och han gav tips och råd vad vi skulle göra. Så han, jag bara, vad ska vi göra med det här? Han bara, du ska gå till Sydsvenskan. Och så ska du publicera det här som ett bildreportage i söndagsbilagan. Så tänkte jag, men det, och så gjorde vi ju det här när vi visste att rummet börjar bli färdigt. Vi ska ha festen då. Så dagen efter festen så kom bildreportaget ut. Så det var ju helt Sean Hermanssons idé hur vi skulle göra. Och han var ju också med på invigningen, som var väldigt fint. Han var kanske äldst av alla som kom. Och vad har hänt med piren sen dess? Det rummet? Alltså det som hände var ju att det blev ju en sån snackis i stan, så att de som åkte dit åkte hem och berättade för sina vänner, och så åkte de dit, och sen åkte, så att det blev en väldig, vi la ju gästböcker i rummet för då, och det var ju flera tusentals besökare, så det slet ju väldigt mycket på rummet, även om folk sopade och städade och lämnade kakor och någon sov över och folk hade små fester, så det var väldigt. Och jag var där någon gång efter och bara satt, och det kom jättemycket folk. Och det blev en sån spännande möte där mellan folk. Men sen så blev det ju liksom, vi gick mot höst och vinter, och vi såg ju att vi måste ju snart renovera rummet liksom. Men då togs det något beslut så att hela piren revs. Så vi kom ut dit, så var allting borta. Hela betongfundamentet som vi byggde. Så det blir ju på ett vis ett fint avslut på berättelsen, att bara puff så här borta. Känns kanske bättre än att det skulle stå och förfalla långsamt under lång tid. Eller? Ja, att man skulle få hålla på och fixa till. Och, ja. Jag tänker vi ska prata om, avsluta med att prata om ett annat projekt, nämligen Klubb 13. Berätta lite om hur det tog sin början. Klubb 13 är ju namnet på en svartklubb i Malmö. Och det här är ju, blev en liten bok på ett portugisiskt förlag som heter Pierre von Kleist, ett fotoboksförlag. Så här är omslaget, och det här är ju ett sånt, Eriks och mina gatstenar som vi har jobbat med. Men det är ju, jag liksom fotograferade vänner och mycket, det är ju utspelat på natten i Malmö kan man säga, den här boken. Och, det är den värld du rörde i, eller rörde dig i då? På något ja. Så, ja, precis. Och det var lite så hur en bok kan bli till, som den här, jag jobbade då vid tidpunkten i en kameraaffär i Malmö. Och då kom det in en kille med, det var på vintern, han hade en sån pälsmössa på sig och så ut och frysa, och så pratade han engelska och frågade om analog film. Och då sa min kollega att jag skulle prata med mig. Och då var han då fotograf och hade det här nystartade portugisiska förlaget. Det visste jag inte då, men han sov hos mig en vecka och fotograferade och var väldigt intresserad av svensk fotografi. Och sen fortsatte det med att jag fick göra den här boken där. Även här så är det ju någonting som ligger dig personligen ganska nära. Det är inte så att du åker ut och fotograferar något som är helt okänt för dig, utan du rör dig i någon slags
bekant terräng. Mm. Är det något genom, hur tänker du kring det? Är det en medvetet val eller är det något som det bara blir? Nej, men jag har alltid till exempel mitt första bildreportage kan man säga som jag sålde in var jag jobbade i jag var uppe i Umeå, bodde en period och behövde ett jobb och så fick jag jobb i skogen och plantera skog. Och ett fruktansvärt hårt arbete verkligen. Och jag vet inte hur många, jag planterade 14 000 träd och man fick ju inte många per träd. Men det var men de två sista dagarna hade jag med en liten Olympus-kamera och dokumenterade på jobbet. Och sen en tid senare så tänkte jag, men det här kanske är intressant för Skogs- och Träfax-tidningen. Så då kopierade jag bilder och skrev en text och skickade in och så köpte de in det. Och så fick jag mycket mer betalt för det här bildreportaget än på allt slit i skogen. Så att det är ju det är bra att dokumentera. Både för sig själv men också det kan bli någonting som man inte vet när man tar bilderna. Och samma sak i... det är många projekt är så att jag har dokumenterat och senare ser man vad det är för berättelse eller vad det är man är med om. Och det sa ju Sean också. Dokumentera allt bara. Eller liksom, det är jätteviktigt. Är inte det tvärtom ofta vad man får lära sig? Att man ska hitta en vinkel och följa en berättelse eller styra en berättelse? Nej, jag tänker inte så. Jag tänker att man kan inte se, eller jag kan inte se vad jag... Som ett annat projekt var när jag åkte som 20... Jag var 20 år och åkte till Göteborg 2001. Och blev instängd på Hvitfeldtska gymnasiet. Och det var ju då i Göteborg det började allting. Och då fotograferade jag allting. Men då visste ju inte jag vad jag hade för vinkel eller vad det var jag var med om. Men nu så är ju de bilderna jätteintressanta att titta på. Jag tycker inte att man behöver veta exakt vad man kan gå på känsla, tänker jag. Det här känns viktigt. Jag hade ju absolut ingen idé om att jag skulle göra Himmelsmörkrum när jag filmade Sean. Eller när jag att Piren skulle bli en bok och utställning och film och sådär. Utan det gick ju bara på en känsla av att det här är jävligt spännande. Ja. Har du gjort samma misstag som Sean Hermansson att du fotar folk utan att reda på vad de heter? Eller har du fått bok där så du vet vilka det är som är på bilden? Jag försöker ha... Alltså om jag har till exempel... Alltså när man har varit i... här är liksom den bunten som jag drömde med till Luleå och då har ju folk skrivit på baksidan. Alltså här är en bild till exempel och så står någon skrivit att det är Kurt Karlsson. Här var det någon som skrev Folke Ivari och så fick jag reda på att han finns kvar så han åkte ju hem till och träffade. Och så lägger jag det tydligt i en hög. Men det är ju ett mödosamt jobb att, för jag har ju också fotograferat på industrier, jag har ju inte haft. Men då har jag, det är enklare nu att mejla till personalansvarig, vad heter de här? Och så får jag alla namnen på så vis. Till sist, vad har du på gång härnäst? Vad har du för framtiden? Nils-Petter Löfstedts projekt att se fram emot? Vi gjorde ju den här, jag tänkte att jag skulle... I första maj år så kom ju Himmelsmörkrum bilder ur arkivet som är 10 stycken 5 minuters avsnitt som ligger på SVT Play som man kan titta på.
Och då tänkte jag att det här blir det sista som jag gör. För att jag fick så mycket berättelser så att jag måste bara göra någonting med. Men jag känner att det kanske blir en fortsättning på det ändå. Att man inte är riktigt färdig med det. Med Seans bilder menar du? Ja. Men vi får se. Det verkar som att det blir det. Och sen håller jag på med en annan dokumentation. En annan film också. Som jag inte riktigt kan berätta om. Än. Så. Men det handlar om arbete. Mm. Och det blir fortsatt att du jobbar analogt eller växlar du? Jag kör både och. Så ja. Yeah. Filmar det gör jag inte analogt. Men plåtar en del analogt, absolut. Men det är ju det som en drivkraften i det här nya projektet är ju att fortsätta att skildra arbete och arbete som är ganska osynligt och som jag tycker vi behöver bli bättre på att lyfta fram. Mm. Ett arbetarfotografi för 2000-talet kan man säga då? Ja, jag tycker att det är nästan att arbetarklass och arbete är väldigt osynligt i det offentliga. Där känner jag att där finns det verkligen många luckor att fylla med berättelser, absolut. Och det tror jag är en stor del i att Himmels mörkrum blev så uppskattat att folk får se arbete och får höra arbetarklassen berätta och göra det med respekt. Mycket idag om arbetarklassen är ju att vi skrattar åt arbetarklassen. Det är ju, jag vill göra helt tvärtom där. Så. Ja. Ja, då får jag tacka än en gång för samtalet, Nils-Petter Löstedt, och stort grattis till som en av tre pristagare till Arbetets museums dokumentärpris 2020. Tack. Jag är väldigt glad över detta.